Välkomna till Aktiespararnas aktiedag. Mitt namn är Ulf Boberg och jag leder frågestunden efter att bolaget har genomfört sin presentation. Vi ska nu lyssna till VD Fredrik Tiberg där han pratar om sitt bolag Camurus. Ett bolag som utvecklar innovativa långtidsverkande läkemedel för behandling av svåra kroniska sjukdomar. Varsågod Fredrik. Tack så mycket Ulf och god morgon allihop. Idag så tänkte jag Först i en kort introduktion till Camurus, sen prata lite grann om opioidberoendemarknaden, och våra framgångar med Buvidal, och därefter avsluta med en presentation av vår pipeline och de spännande utvecklingsprojekt, som vi har där. Först så vill jag bara nämna att den här presentationen innehåller framåtriktande uttalanden, så att ni är medvetna om det, och och de kan man läsa på vår hemsida efter den här presentationen. Som Ulf sa så utvecklar vi långtidsverkande läkemedel med fokus på svåra och kroniska sjukdomar. Eh, våra målsättningar med de här eh, produkterna är att förbättra eh, behandlingsresultat, men också att eh, förbättra livskvalitet för patienter. är otroligt viktigt i sådana här sammanhang. Eh, Camurus, vi är ett bolag lokaliserat precis här i Dionområdet Vi är ett snabbt växande kommersiellt läkemedelsbolag som har etablerat en stark försäljningsorganisation runt omkring i Europa och i Australien. Vi har en bred pipeline. I dagsläget har vi två pågående fas 3-projekt, så registreringsgrundade projekt och ett, ja, ett tiotal andra projekt inom olika indikationsområden. Så en bred och diverserad pipeline. Vi har goda, godkända läkemedel i form av Bevidal som eh, fick godkännande i Europa, Australien under slutet av 2018. Och vi har en unik eh, teknologi för långtidsverkande läkemedel, som vi kallar för fluid crystal, jag kommer tillbaka till den. Utöver vår egna verksamhet så har vi också starka partnerskap, både vad gäller forskningsutveckling, eh, forskning och utveckling, och Eh, kommersialisering i vissa marknader. Och en, naturligtvis en erfaren ledning och starka team eh, runt omkring eh, på våra olika marknader. Vi har haft en stark utveckling på börsen. Eh, vi har ett, i dagsläget ett eh, marknadsvärde på cirka 9,5, lite drygt 9,5 miljarder SEK och haft en positiv utveckling sedan vi introducerades på börsen. 2015. Och, eh, I dagsläget ungefär 150 anställda. Här. Vår, eh, de flesta av våra projekt baseras på vår fluid-crystal-teknologi som är en långtidsverkande teknologi. Eh, som ersätter behovet till exempel av daglig medicinering eller medicinering flera gånger om dagen. Det består av en unik eh, patentskyddad vätska som kan injiceras under huden, och där frisläppa läkemedlet under lång tid, månadsvis eller veckovis, beroende på komposition. Det här ger underlag för enkel och bekväm dosering. Eh, vi kan kontrollera frisättningen efter behov. Eh, och, eh, det är också en teknologi som är kompatibel med många olika typer av läkemedel läkemedelssubstanser, både peptider, småmolekyler och proteiner. Vad som är ganska unikt med vår teknologi är att den är anpassad för enkla device som kan utnyttjas av patienten för självadministration, till exempel förfyllda sprutor och vi jobbar också med autoinjektorer. Det är en enkel och standardiserad tillverkningsprocess relativt sett ska man säga i läkemedelssammanhang och den skyddas av en omfattande patentportfölj. Ett enkelt exempel på den här teknologin och vad den åstadkommer ser ni på den här bilden, där vi tittar på en substans som heter passerotid. Det är en substans som bland annat är godkänd för behandling av Cushings syndrom, med förhöjda kortisolnivåer orsakade av det. På vänstra sidan kan ni se vad som händer när man injicerar den här substansen utan i normal eh, vatten, vätska, vattenlösning, eh, passyiotid IR kallar vi den. Och där ser ni att eh, plasmanivåerna sjunker väldigt snabbt eh, och försvinner ut ur kroppen vilket betyder att den terapeutiska effekten också försvinner. På höger sida så är det samma substans i vår fluid crystal-teknologi eh, och som ni ser så ger det då en kontinuerlig långtidsfrisättning man kan ha en läkemedelseffekt i en månad eller till och med längre tid med den här substansen. Så att det visualiserar lite grann den typ av, av teknologi vi har utvecklat. Med det så vill jag övergå till en del av eh, våra betydande framsteg under 2020. Eh, ett år som har startat starkt på försäljningssidan med vår produkt Buvidal. Och som också ledde till att vi eh, i juni månad kunde höja vår intäktsprognos för 2020. Vi har också under perioden tillsammans med vår nuvarande partner i USA, Braeburn, skickat in en slutlig ansökan för godkännande av Bixad i USA, som beräknas komma den första december i år. Utöver det så har vi haft framgångsrika resultat i två spännande studier utav vår produkt Buvidal i Australien. Vi har Äh, återstartat rekryteringen till vår fas 3-studie utav vår långtidsverkande oktriotid för behandling av akromegali, äh, efter ett tillfälligt stopp på grund av covid-19. Vi har fått positiva resultat i en fas 2-studie utav en produkt för behandling utav äh, genetisk fetmasjukdom, äh, som är en veckodepå utav Z melanotid i ett partnerskap med äh, Rhythm Pharmaceuticals från Boston, och i somras så stärkte vi också vår finansiella ställning efter en riktad emission om cirka 300 miljoner kronor. Eh, förutom det så eh, under sommaren så kom det också till kännedom att vi har eh, gått in i ett skiljedomsförfarande eh, med vår partner Braeburn avseende eh, en, en tidigare deklaration från vår sida att, eh, kring ett eh, väsentligt avtalsbrott. Så att det är några utav de huvudpunkter som vi haft under de senaste fyra månaderna. Med det så vill jag övergå då till opioidberoende. Det är en växande global kris som jag är säker på att ni alla känner till. Det är den största samhällsbördan av alla, drogmissbruk. Det finns 58 miljoner opioidanvändare globalt. Och man kan säga att en, en, en betydande andel av dem hamnar i missbruk. Eh, och det viktiga här är att det är ett missbruk som inte bara leder till mor morbiditet, men också till hög mortalitet. Vi har bara i USA cirka 130 personer per dag som dö, dör i överdos. Så att det är ett väldigt signifikant problem. Och ett problem som inte har förbättrats utav covid-19, utan snarare tvärtom. Så i och med att Covid-19 eh, pandemin spreds över världen, och eh, som ni kan se här på höger sida i USA, så har vi också sett en ökande tendens till överdoser, både fatala och eh, överdoser i samband med inläggning på intensivvård. Vi har då utvecklat ett, en produkt som heter Buvidal, eh, långtidsverkande behandling av opioidberoende. Eh, det är en flexibel subkutanvecka och månadsdepå för behandling av opioidberoende inom ramen för medicinsk, social och psykologisk behandling. Och den här produkten lanserade vi eh, i Europa och Australien under 2019, som vår första kommersiella produkt. Det är en produkt som erbjuder väldigt stora fördelar för både patienter och samhälle. Eh, vi har visat på förbättrat behandlingsresultat och hög patientnöjdhet. Vi har visat på reducerad behandlingsbörda och stigma för patienter. Att vara opioidberoende är ofta väldigt stigmatiserande och det här är en viktig aspekt utav behandlingen. Vi har visat på också minskad illegal spridning och felanvändning i en studie som nyligen avslutades i Australien och minskade behandlingskostnader i eh, kriminalvårdssystemet, eh, också i en studie i Australien. Dessutom så eh, har det påvisats, och flera eh, artiklar har publicerats nyligen, kring eh, buvidal och dess eh, positiva effekt på behandling och social distansering under Covid-19 pandemin. På höger sida ser ni en av våra patienter och eh, vi kan säga det att en av de absolut mest tillfredsställande aspekterna vi jobbar med i är, är de otroligt mycket positiva kommentarer som vi får från patienter runt omkring i världen. Vi har en global strategi. Vi har lanserat produkten i EU och Australien. Marknader som vi bedömer har en peakpotential för i försäljning i form av ungefär 300 miljoner euro, så 3 miljarder SEK per år. En relativt konservativ bedömning, tror vi. I USA så finns väsentligt större potential, mellan 600 till 1,2 miljarder i årlig försäljning, baserat på en patientpopulation och en penetration av ungefär 7-9 procent. Dessutom har vi stora och intressanta marknadspotentialer i Mellanöstern och andra geografiska regioner. Tittar man på eh, vår initiala utveckling försäljningsmässigt så kan vi se att vi har haft en stark försäljningsutveckling eh, sedan lanseringen i Q1 2019. De senaste fyra kvartalen så har vi haft en tillväxt på över 50 varje kvartal. Eh, och vi har idag eh, över 10 000 patienter i behandling med buvidal. Vi jobbar nu på att öka marknadstillgången. Eh, Genom nya lanseringar, bland annat så har vi under sommaren lanserat i Österrike och även i Belgien där vi hittills är inom kriminalvårdssystemet men är på väg in också för behandling i öppenvården. Nästa steg är Nederländerna, Island, Spanien och även Portugal här under hösten och förhoppningsvis också Italien. Försäljningen eh, har också påbörjats i Mellanöstern, eh, där vi jobbar med pre-license sales, så att eh, försäljning innan produkten är licensierad till försäljning. Vi har också gjort stora regulatoriska framsteg. Eh, vi har eh, fått ett positivt förhandsbesked från schweiziska myndigheten, som har en egen godkännande process eftersom de står utanför EU. Vi har en granskning på gång i Nya Zeeland, och vi jobbar också med lifecycle management, alltså produktvidareutveckling och nya godkännanden kring förbättrad label och nya doser för bividal. Och vi har även på gång ansökningar i Mellanöstern och andra regioner för regulatoriska godkännanden. I USA så förbereds det för eh, marknaden. Eh, vi har ett PDUFA-datum, alltså godkännande datum, från för Saadi satt till den första december. Och eh, i samband med ett godkännande så triggas en milstolpesbetalning om 35 miljoner dollar. Samtidigt så bör vi också då upplysa om att vi befinner oss i ett skiljedomsförfarande i eh, England kring samarbetet och eh, ja, vi har meddelat att det är en 90-dagars process från det att skiljedomarna är utsedda. Så att det är mycket spännande på gång här under hösten. Vi jobbar också med kronisk smärta och har haft möte med EMA. Och jobbar vidare med förberedelser för en registreringsansökan mot slutet av året. Tittar man på den amerikanska marknaden så ser man att det är en väldigt stor eh, marknad med enorm potential. Det skrivs mer än 15 miljoner recept per år för eh, buprenorfin för behandling av opioidberoende. Och eh, tittar man på fördelningen av de recepten så ser man att en majoritet av dem eh, är på mellan eh, i en vecka och mindre än en månad. Så att 40 procent av recepten är veckorecept, eh, cirka 26 är då mellan 8 och 27 dagar, och resterande är då månadsrecept eller längre. Och det passar väldigt bra för den profil som vi har för eh, Brixadi naturligtvis då, som, som täcker både vecko och månadsdepåer. Förutom då eh, de stora framgångarna vi har haft med Buvidal i Europa och vår kommersiella utveckling så jobbar vi vidare med vår pipeline och som ni ser här så har vi ett stort antal projekt i utveckling. Från fas 1 upp till fas 3 och godkännande. Som jag nämnde så har vi flera godkännanden inskickade eller registreringsansökningar inskickade för Lifecycle management för Buvidal men också för helt nya produkter. Uh, och en av de som jag tänkte nämna idag är CAM2029, vilket som är en långtidsverkande subkutan uh, injektion av oktriotid, som vi har nu i fas 3, för utveckling, uh, för behandling av sällsynta endokrina sjukdomstillstånd och neuroendokrina tumörer, som en sorts långsamt växande cancer. Och här så fokuserar vi på, på förbättrad behandlingsresultat och ökad patientbekvämlighet. Eh, det finns idag eh, konkurrens på området i form av Sandostatin-LAR, eh, en produkt som ges intramuskulärt, som behöver beredas, sig ett krångligt förfarande, och eh, som inte kan administreras av patienter själva. Eh, och dessutom eh, en produkt som säljs av ett bolag som heter Ipsen, som heter Somatulina Autogel. Vad vi har utvecklat är CAM2029, det är en produkt som enkelt kan administreras av patienter, men också som erbjuder fördelar i form av en bättre exponering utav läkemedlet i kroppen med potential för bättre behandlingseffekt. Och vi utvecklar den i två dosförfarande, en autoinjektor och förfylld spruta som ni ser på höger sida här. Det här eh, projektet stöds av eh, ett ganska betydande datasätt, vi har genomfört fyra kliniska studier, vi har visat på långtidsverkande frisättning av den aktiva substansen, vi har visat på bra eh, sänkning, suppression av eh, de nivåerna av den här biomarkören, som används för akromegali, som kallas för insulinlik tillväxtfaktor 1, och som är orsaken till många av de problem som de här patienterna får, vi har visat på bra biokemisk kontroll, eh, och de av biomarkörerna i akromegalipatienter, och även förbättrad symptom eller eh, God eller förbättrad symptomkontroll i neuroendokrina tumörpatienter. Så att det är ett spännande projekt, eh, som vi har ett antal olika utvecklingsspår för, eh, och som dessutom har visat en bra säkerhetsprofil. Här på eh, nästa så kan ni se data från eh, igf et e i och målet här är det att behålla, här har vi switchat patienter från eh, Sandostatin LAR som är den kommersiella produkten över till vår produkt. Eh, och som ni kan se så bibehållsnivåerna eh, låga som de ska eller det finns en tendens till eh, förbättrad kontroll i vissa patienter. Och det gäller även symptombilden eh, i neuroendokrina tumörpatienter, där man kan se att antal eh, symptom per dag reduceras, eh, både vad gäller eh, flushing, som en form av eh, kraftig eh, effekt, och eh, bowel movements, alltså kopplat till eh, DRE och andra incidenser, i den här patientgruppen. Här jobbar vi just nu med eh, Två, tre, två viktiga fas 3-studier, en kontrollerad fas 3-studie i akromegali-patienter, som eh, beräknas vara färdigrekryterad i början av nästa år, och en långtidssäkerhetsstudie också i akromegali-patienter. Med de studierna så inkluderar vi både stabila patienter, och i den senare studien partiella responder, så att vi kan se både förbättrad behandlingseffekt och eh, Dessutom då en, en registreringsgrundande eh, välkontrollerad studie i placebokontrollerade patienter. Mycket spännande utveckling. Totalt sett så har vi ett antal olika studier på gång här. Eh, som jag sa tidigare i acromegali patienter, men också i neuroendokrina tumörpatienter, där vi beräknar starta en fas 3 studie efter årsskiftet. Och dessutom en ny eh, spännande indikation, polycystisk leversjukdom, som eh, vi kommer att starta i ett fas, fas 2-projekt eh, här, eh, också efter årsskiftet. Dessutom så bryggar vi över genom farmakokinetiska studier, förfylld spruta till autoinjekter, som blir en ny viktig del av vårt utvecklingsprojekt. Det finns en enorm marknads. Potential för 2029, eh, totalt sett över en miljard dollar. Och som ni kan se här så är majoriteten av den marknaden är på neuroendokrina tumörer men vi har också stor potential både inom akromegali och polycystisk leversjukdom. Eh, vid sidan om 2029 så har vi också stora eh, framsteg som jag nämnde i våra partnerskap positiva fas 2 resultat med eh, vår på utav sett tid i patienter med grav fetma. Och där pågår det just nu eh, med vår partner Rhythm, eh, diskussioner med FDA om registreringsvägen, för den här produkten. Väldigt spännande och ett stort medicinskt behov. Vi har också ett eh, projekt med RA-pharmaceuticals, som eh, fortlöper eh, framgångsrikt och flera samarbeten med ledande läkemedelsbolag i tidig utvecklingsfas. Så för att avsluta så finns det för Camurus stora möjligheter här, både på kort och lång sikt, för vidare värdeskapande och tillväxt. Vi har dels en väldigt bra momentum i vår kommersiella portfölj med Buvidal och Bricsadi som vi beräknar få godkännande för i december. Stor marknad, stor efterfrågan, väldigt positiva resultat i våra studier. Vi har flera läkemedel på väg fram, eh, också med betydande marknadspotential, och eh, vi fortsätter att expandera vår tidiga pipeline. Tittar man totalt på verksamheten så kommer vi investera eh, betydande resurser i vår kommersiella infrastruktur och fortsätta bygga den i Europa, Australien och potentiellt även andra marknader. Och slutligen så är målet här eh, att eh, efter årsskiftet komma in i en eh, lönsam fas. Eh, och det känns väldigt eh, positivt eh, efter att ha jobbat med bolaget under en längre tid och in sett investeringarna som har gått in. Och fortsätta att arbeta med försäljning, partnerskap och affärsutveckling. Och med det så tror jag att jag är klar och lämnar över till Ulf. Tack så mycket, Fredrik. Ja, du sa det själv, du har varit med ett tag. Ja, det stämmer. Camurus är ju ett bolag som har varit, funnits ganska länge. Jag, tror det är, men jag skrev faktiskt den första affärsplanen. Gunnar bad mig få ihop någonting om cyklosporin tidigt ja, 90-tal. Ja. Ja. Så jag finns med i Camurus utveckling. Nu blev det ingenting med cyklosporinerna men... men det var ett spännande projekt. där, ja precis. Du har varit vd sedan 2003. Det stämmer. Det är imponerande. Det är inte många biotech-vd som ett överlever och som orkar så länge. Hur gör du för att hålla engagemanget och hitta utmaningar uppe? 13, 17 år. Eh, ja, därmed, vi har ju utvecklats. Vi var ju när jag kom in i bolaget och jag har min kollega Fredrik också, som har varit med lika länge. längre. Till och med ett år längre. Men när jag kom in i bolaget så var vi ju tolv medarbetare. Och Det var ett helt annat bolag. Och sen det som håller engagemanget uppe är ju att kunna växa med bolaget och se det utvecklas. Idag är vi, med inklusive fasta konsulter, 150 personer. Så vi är en helt, en helt nytt bolag, en helt ny miljö, och det är enormt positivt. Sen den största delen av engagemanget kommer ändå från patientkontakten och de fantastiska reaktioner vi får av patienter, tycker jag. Mm. Mm. Du, ni, ni har ju ändrat er försäljningsprognos markant. Ja. Eh, ni siktar nu på dryga 300-350 mm. eh, för året. Ja, 310-340 eh, ja. miljoner i Produktförsäljning, men totalt sett upp till 380 miljoner i intäkter. Då. Exklusive potentiella ja. Ja. milstolpesbetalningar. och exklusive Ni, ni, ni omsatte inte i närheten föregående år. Nej. så Där har ni ju haft den här hockey Men ja. ni har ju fortfarande betydande kostnader, nästan dubbelt så mycket. Ja. När, när, och innan jag såg den här 300 miljoner riktade så var jag lite nervös. Men mm. nu fick ni ju in den. Yeah. Min fråga är ju då, hur behandlar ni de små aktieägarna? Ska ni göra en recovery så att de kan få vara med också? Göra en, alltså en, en företrädare? Vi har inga, just nu så har vi inga planer på någon finansiering utan vi behandlar de små aktieägarna genom att försöka jobba för att stärka aktiekursen så mycket som möjligt naturligtvis. Mm. Och och göra ett långsiktigt och bra arbete. Det är liksom grunden. Mm. I, och det gynnar alla. Så att, mm. Men vi har, inga, vi har inga planer på någon ytterligare finansiering i dagsläget. Nej. Sen beror det ju på det, Vi har ju, som jag sa, en skiljedomsprocess under vägs Men det har inte ändrat någonting i vår planering i dagsläget. Nej, de pengarna, den kassan som ni har, dryga, 20, dryga 200 och de... Nej, Vi gjorde ju en finansiering på 300 ja. miljoner och sen hade Precis. vi ungefär 200 miljoner i kassan. Precis, vad det är med. De, de kassan med ja. 200 och innan finansieringen. Så nu har ni då 500, ja. lite drygt. Men med den börnen som ni har, givet att ni får upp försäljningen... Mm. Så är det ju ändå jag ser två, två, ett halvt år, om du inte kan göra en hockeystick till. med ja. Nej, men Vi ser väl stora möjligheter att fortsätta. Dels, man kan väl säga, det, det här är ju en, en kronisk sjukdom. Så att, jag menar, det finns stor och Vi har väldigt positiv feedback både från patienter och förskrivare och ser stora marknadsutveckling. så Vi ser väl framöver här att vi är på väg in i en, ett positivt resultat. Mm. Redan nästa år är målsättningen. Det här, oj då. Ja, det, ja, alltså fortsätter trenden så är det ju inte orimligt. Så är det ju. Den här skiljedomen som du pratade om, du tog upp... den, Jag tycker det är bra. Två gånger tog du upp ja. den och sådär. men Samtidigt har du sagt att december ska hända nåt det hända något i ja. USA. Kom, tror du verkligen att den håller med den här skiljedomsprocessen? Alltså godkännandeprocessen löper ju parallellt och det är ju FDA som så att säga sköter det och, och enligt vårt avtal så jobbar vi ju... Eh, vi har ju samma ansvar som mm. tidigare under skiljedomsprocessen. Mm. Och sen beroende på utfall så, så, ja det är en annan story. Men man brukar inte vara kompisar när man bråkar. Det att är professionella personer. Som ja. som är, det här handlar ju om, egentligen inte om, om, om den personliga relationen utan det handlar ja. om eh, två företag med olika åsikter kring en, en fundamental fråga. För de har hela USA-lanseringen och marknaden sen för... Ja, alltså deras, de har ju licensrättigheterna till USA. Ja, precis. Ja. Så om ni inte kommer överens, kommer ni se en försenad lansering i USA då, vid ett positivt godkännande? Alltså, kommer överens, det, det är ju ett utfall, som vi har mm. sagt i vår pressrelease, så antingen så, så uh, har vi haft rätt i våra, mm. och, och då finns det möjlighet att rättigheterna återgår, alternativt mm. så fortsätter projektet som tidigare. Så mm. att, det är de två utfall som finns. Mm. Men du ser ingen överhängande... Nej, alltså det finns ju alltid möjligheter till... Men, men vi jobbar ju naturligtvis för att vara säkra på att uh, vara beredda på alla scenarion. Och, mm. uh, jag tror vi har en Bra kontroll. Mm. När Brixadi kommer ut på marknaden, kommer den kanabalisera på Bividal? eller kommer ni att försöka geografiskt skilja dem åt? Eller? Ja, det är ju essentiellt det är samma produkt, men med ett annat varumärke. Ja. Så att, och de kannibaliserar ju inte därför att de finns på olika marknader. så Brixadi går in på den amerikanska marknaden. Och ni kommer hålla det så? för att ja, slippa... det, Absolut. Ja. Ja. Nej, för Det är ju lätt hänt annars att man... Ja, ja, det blir någon, på. Nej, och sen är det klart att det, det kommer ju leda till ytterligare säkert positiv feedback. Därför att –därför Vi har inte funnits på den amerikanska marknaden. De har väntat på produkten väldigt länge. Mm. Ni har ju en, en, vi har en annan stor aktör i Sverige på inom samma område. Ja. Hur, hur ser du, märker du av, de är ju väldigt stora i USA, USA står väl kanske för 95% av deras försäljning, mm. Mundi har ju Australien, märker du av det bolaget någonting? Alltså jag tror, det viktiga här, vår konkurrens är ju ja, i mångt och mycket där vi ser möjligheterna att expandera och där vi kommer att expandera, det är ju mot det orala segmentet. Mm. Vi har ju konkurrenter också in i Indivior kring långtidsverkande injektabila, men eh, i dagsläget så har vi i USA så har de marknadsandelar på under en procent. Så det stora segmentet som är så att säga up for grabs, det är ju den orala. Mm. Eh, och där försvinner ju konkurrensen mer och mer därför att eh, generika har kommit in och tagit över mycket. Mm. Så att det finns ju inte den aktiviteten på marknaden just nu som det fanns tidigare. Mm. Men, eh, och jag tror för vår konkurrent i Sverige, så att säga, om man nu ska kalla dem det... Om det så, så är det nog inte vi som är deras största huvudvärk utan det är ju generika, penetrationen. Mm. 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 Ja, om du får säga två saker som aktieägarna ska hålla koll på de alltså närmaste tolv månaderna? Ja, det är ju naturligtvis godkännandet i USA. Eh, absolut jätteviktigt. Och sen fortsatta försäljningsutvecklingen är ju mm. jätteviktigt. Så det är två. Två punkter, men även skiljedomsprocessen. Vi har otroligt mycket positivt också i, mm. liksom, i, i bolaget. Mycket intressant utveckling kring eh, våra forskningsprojekt och mm. utvecklingsprojekt. Okej. Okay. Tackar så hemskt mycket för ja. presentationen och jag önskar Camurus och lycka till. Tack så mycket. Ulf. 17 år till? Jajamän. <laughs> Härligt. Det kör vi. Tack.